Dualdi Gaming Extra. Ja, hej hej och välkommen till Dualdi Gaming Extra med mig Figgen och ett nytt avsnitt av Sims där vi är på väg till polisstationen för att hälsa på Maria. Ska vi göra. Hon ska jobba idag. Vi ska få upp hennes promotion här, så hon ska till en crime scene se tydligt. Och då kör vi. Så att vart har vi dig? Hallå. Där har vi dig. Men du kan browsa polisdatabasen då istället bara för att sitta där. Så har vi den avklarad i alla fall. Tjoff. Alfonso Umpetage. Så då, sen ska vi, just det, vi ska förhöra den där vi har tagit in ju. Tror det är hon som har gjort det. Bra där. Så, då ska vi se här, vart hade vi suspekten då? Kommer ni ihåg vem det var? Inte jag i alla fall. Randy är inte. Gabriel Valenzuela känner jag igen. Men, har vi någon mer celler eller? Har vi någon mer celler eller? Exercise for an hour. Nej, det ska vi inte. Utan vi åker till en crime scene. Kan vi bara göra det så? Nej, okej, det kan vi inte. Go on patrol. Nu ska vi se. Travel to crime scene. Så. Bort. Okej. Den fixar du själv. Det är lite synd att det är så otroligt långa laddningstider. Det har jag sagt förr. Men jag säger det igen. Det gör jag. Da. Och då fick jag exercise helt plötsligt. Jättekonstigt. Oj vad det... Det verkar som att man inte alltid sparar saker. Nu ska vi se då. Vi ska börja med att collecta en clue. Är den här pyromanen som är igång? Vem är det som grinar? Där ligger du och grinar. Vad är det som händer? Oj, jag kom poliserna skittrötta. Hej du! Take witness report. Där har vi saker. Det är någon som har bränt upp gitarren! Så. Gerba, Warble. Alltså, det roliga med poliserna här. Ja, där kylskåpet ser lite bränt ut också. Den här pyromanen som fortfarande har varit igång, alltså. Men ta rapporten här då först, tänkte jag. Men okej. Okay. Ja, nu är det CSI här, va? Bra där. Och så kan du ta ett exempel där då. Varför? Collect sample evidence. Varför är den överkryssad där? Sådär, bra. Och så tar du witness support här nu då. Hej, hej. Vad har du sett? Bla bla bla, kvinna, bla bla, svart hår. Bra där, tack. Ta en bild där. Där kommer du hem. Så, another witness report. Ja, du sitter ju upptagen där. Collect a clue då. Collect more clues. Okej, det är bra, tack. Jag tror ändå vi åker tillbaka nu och processar den här. Ta den där först och sen så åker vi och processar informationen, för nu jävlar ska hon åka dit. Du kan i alla fall titta på henne när han talar. Tack så mycket. Så. Return to police station. Ja. Nu jädrar, den här ska åka fast nu i det här avsnittet, det är bestämt. Den ska ta, oavsett hur lång tid det tar, ska vi sätta dit den jävel nu. Så enkelt är det. Så där, då är vi tillbaka på polisstationen. Kolla, det bara kompletar en massa saker utan att jag har gjort något. Då ska vi se. Så. Oj, du har ätit mycket munkar, du ser. Clive Stapleton.
Ja. Sätt igång. Kommer inte ens ihåg vem vi liksom satte fast sist. Maria has discovered a clue. Okej. Och då ska hon chatta. Nej, du ska inte gå och chatta. Utan nu tar vi och snackar med... jag tror det är den här. För den där kvinnan som är här. Fingerprint. Search och... take mugshot. Chart. Jag för mig det var den här tanten. Det kanske inte var. Vem är du då? Suspect! Det är suspect! Interrogate! Du bara får gå helt fritt här. Inte helt okej. Nu jädrar råkar du dit. Larkum Hana? Ebso! Nu jädrar. Nu ska vi få henne att erkänna. Visa det. Maluki, Frenzy Pumip, Yuvina, Alfonso, Ronaku, Shubi, Vadish. Så, visa allt här. Sen är det någon typ av mätare här som Lindsay is very tense. Kunip, Jompa, Burin, Yamima, Silibo. Det är bara att erkänna nu, Lindsay. Vi vet ju att det är du som har gjort det. Nej, det vet vi faktiskt inte, men... vi antar att det är du som har gjort det. Maluki. Och det här är ännu mer bevis mot dig, Lindsay. Yuvina Alfonso. Jag vill ha ett erkännande från dig. Vadish. Sminoli. Vi kör lite bad cop här då. Ask trick question. Kom igen nu Maria, visa vad du går för. Du har varit gammal hemlig agent. Det här ska du fixa. Så där du. Get confession. Haha. Ja. Nu jädrar. Okej, det var jag som har bränt ner 5 stycken hus. Så där du. Vad ska du göra nu då? Lock in cell. Bra där, Maria. Search. Måste söka dig. Case closed. Nice work. Blah, blah, blah. Unfortunately, crime never sleeps. And another case waiting for you. Get the assignment from the computer and get out there. Okej. Då går vi till datorn. Du får flytta på dig. File paperwork ska vi göra först, tänker jag. Blipp, blipp, blopp, blopp. Jag har gjort ett bra jobb nu. Jag är nöjd. Så nu får du ledigt ett par dagar här. Efter att ha filat paperworket så ska du då get assignment. Så. Nej, bra jobbat Maria, jag är stolt. Vart kommer ljudet ifrån? Där, nu har vi fått ett nytt case här. Ja, sätt igång. Hoppas det är något roligt. Ett mord kanske. Hur svårt ska det vara att få ett assignment? Kom igen. Jaha. Bros bara där. Så vi får den completed. Dag. Alltså, vad hände med det, mitt assignment liksom? Travel to crime scene. Så där då.
Ja, nytt brott, nya tag. Sen tänkte jag faktiskt att vi ska göra en affär, tror jag, till Berta som kommer från, vad heter det, galleri. Vernissage, galleri, ja, whatever. Okej, okay, Umbridge Manor Blackwell. Up, search for clues. Ja, du är hungrig, men du är polis, du äter inte. För att en munk sen. Hepp. Jag ska spana lite här, men jag ser ju inte så bra. Där har vi... Alltså, är det bara brända saker som det handlar om? Alltså, det är lite tråkigt. Här kommer någon som är arg. Så, kan vi ta en witness report? Så vi kan hitta något mer som är skadat. Går vi upp en våning då? Här har det hänt något. Där har vi en fiol som har bränts. Här har det hänt något också. Jag kan inte riktigt se vad. Oj. Medusa Bamidu. Ska du öka lite, Maria, eller? Sen är det lite onödigt att alla poliser tar samma saker, liksom. Nu är Maria trött, men hon ska få åka hem snart. Kungane Ansa. De sitter bara och liksom skojsnackar här. Ja, jag förstår. Bra där. Ska vi ner en våning och se om vi hinner till med en enda till här. Ska vi se, take witness report. Kom igen. Alfonso the Pimp? Maple and Bar. Bars and Sona. Hello, Jim Wibsy. Neve. Rouge Skibba. Oh, Zappelnorf. Ja, vi får väl åka hem egentligen. Där ställer du dig och grillar hamburgare i någon annans hus korv. Det känns inte så logiskt, kanske det. Return to police station gör vi som sista grej då. Upp! Sluta laga mat. Yes. Nej, det är bra dag för Maria, känner jag. Förhoppningsvis så får vi en promotion också inom kort då. Yeah! Analysera evidens. Du kan få jobba en timme till faktiskt, trots att du är trött. Stay late. Det är viktigt det här. För sig så är den... Ja, men ta den där då. Finna dig! Inte hela dagen på er. Så. Undrar vad den levlar upp med det här. Gigeris Booba. Så. Add clues to crime. Start case map. Detta rött. Jag vet att du är trött och mår lite dåligt.
Men... The suspect is clumsy. Ah, exenoi. Kan säkert hinna analysera en till evidens. Ska vi se, bra där! She's also received the following bonus. Most modern cell towel rack. Bla bla bla, metal shelf, lonely man's shelf, cold steel, stickman's wall bench, hard time mirror, solitary sleeper, bla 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 bla. Oj vad mycket saker de fick. Bra där Maria säger vi. Nästa avsnitt ska vi låta Berta måla lite tror jag. Så där, Maria är äntligen hemma. Och är ledig imorgon. Det är trevligt. Här har vi familjen som ja, har stökigt. Vi ska se här vad vi fick. Titta, vi fick massa celldörrar. Varför skulle jag vilja ha en sån här säng liksom? Det är liksom en fängelsesäng. Ska vi se. 544. Nej, den är ju alltså dålig. Sälj! Alltså, det är liksom för att bygga en jädra säljgrej. Toaletten här då. Bläder 10-1-4. Det är inte ens en snygg toalett liksom. Vi säljer det här. En spegel kan vi dock sätta upp här, så. Liten sån. Men liksom massa fängelse. Vad ska jag med det här till? Jag vill inte bygga en jävla fängelsecell hemma. Får vi lite pengar i alla fall. Trevligt. Kan vi snart börja göra Bens låda i garaget. Vi ska bygga kanske en källare också. Det finns ju källare man kan göra nu. Där Ben kan få bo. I en bunker. Ja, jag får tacka så mycket för att ni har tittat. Lämna gärna en kommentar. Tryck gärna tummen upp om ni gillar videon. Och glöm inte att prenumerera om ni inte redan gör det. Så ses vi helt enkelt i nästa avsnitt. Vi ska se vad har målat här. Det där var väl gulligt. Kan vi sälja den här först kanske? Kan vi... 211, bra där Berta. Nu börjar du Nedrans börjar bli duktig på det här, så fortsätt måla. Hej, hej!